I den här uppgiften ska vi ta reda på det korrekta alternativet. Alltså 2x plus 3, är det alltid mindre än, alltid lika med, alltid större än, för vissa x-värden större än x plus 2. Vi kan pröva oss fram. Om vi börjar med alltid mindre än så ser vi rätt snabbt att 2x plus 3 alltid eller inte är mindre än x plus 2 om x är positivt. Exempelvis om x är lika med 1 så har vi 2 gånger x som är lika med 1. 2 gånger 1 plus 3, vilket är lika med 2 plus 3, lika med 5. Och x plus 2, om x är lika med 1 så har vi 1 plus 2, vilket är lika med 3. Och eftersom 5 är större än 3, alltså 2x plus 3 är större än x plus 2, så stämmer det inte att 2x plus 3 alltid är mindre än x plus 2. Så kan vi stryka den. Och som vi ser här så är det här en olikhet, alltså 5 är större än 3. Det betyder att 2x plus 3 inte alltid är lika med x plus 2. Så då kan vi stryka den också. Alltid är större än. Det stämmer inte för de flesta negativa tal. Eftersom om vi exempelvis tar minus 2, x är lika med minus 2. Så 2 gånger x minus 2 plus 3 är lika med minus 4. Eftersom 2 gånger minus 2 är lika med minus 4 plus 3 är lika med minus 1. Och om vi tar x plus 2, om x är lika med minus 2, så har vi minus 2 plus 2 är lika med 0. Och här ser vi att minus 1 är mindre än 0. Vilket betyder att alltid större än gäller inte heller. Eftersom i det här fallet så är 2x plus 3 mindre än x plus 2. Så då kan vi stryka den också. Och då är det enda alternativet kvar för vissa x-värden större än. Och det stämmer. För vissa x-värden är 2x plus 3 större än x plus 2. Men inte alla x-värden. Så då kan vi ringa in det svaret.